Hallå, hallå. Nu är det dags för smaka på cola igen. Denna dagen blir det Eldorado cola. Så ja, det var den här jag såg i affären. Det är mycket möjligt att de har en light eller zero. Det brukar de flesta ha, men det är så, jag såg ingen i alla fall, men jag provar den här, ser vad jag tycker. Betyg 1 till 10. 10 är toppen och 1 är botten, om man säger så. Så det ska bli intressant. Så. Skål. Hade det varit zero så hade den nog varit godare. Men den är helt godkänd. Så den får en 7:a. I betyg, och det är ändå ett högt betyg. Väldigt högt måste jag säga. Men den får inte mer än så. Liksom väl godkänd kan man säga att den är. Ha det bra. Gud välsigne er. Hej.